Hej och välkommen tillbaka till Mix. Idag är det jag själv för idag. Som ni ser, det här är ju ganska bekant istället. Hej Jakob Susi. Och gissa vem som ska bli granne med han? Jo, jag. Men inte i samma hus. För jag ska flytta till ditåt. Om ni ser på mig kameran så ser ni vann jag ska flytta. Och jag tycker ni kan få följa med och så får ni se vann jag ska bo. Nummer 10 är min parkering. Så där kommer jag börja parkera bilen. Nåja, välkommen hem till mig. Idag så fick jag nyckeln till lägenheten. Jag var där och sökt lite olika ställen. Och då fick jag fiska in en fin lägenhet. Jag ska som ta med Jack och göra lite. Nåja, när jag tog jobb med kläderna så jag tänkte bara och vis runt här i lägenheten. Jag är inte riktigt lagat som för mig ännu. Jag är inte inne att möblera om och laga som jag. Men jag tänkte inte att det var roligt att vis runt här. Då gör ska vi säga vardagsrymme lite slash vad jag ska äta och så del, för jag har ju inte riktigt såna adat är en liten etta och ettorna är inte så stor, så jag tänker bara att ja, jag kommer att designa om och laga om och jag är riktigt taggad på att få ändra om jag och laga precis som jag. Ja, jag vet inte vad jag ska säga, men det börjar kolla här i alla fall, så börjar jag kolla på det och jag funderar på att varför är det den? Och så bara jaha, no, men nu kan man ha sådär också, men det var billigare sängen eller billigare soffa, så jag tror jag får säga det. Kommer nog säga godnatt att han heter så här. Man ser inte allting när man kollar. Det var smart tanke, men jag vet inte vad jag kan kommentera om detta. Och då får ni komma med gör. Gör då. Så är ju köket mätt. Inte så stor. Men passar det för mig. I alla fall. Så jag kommer nog laga om. Och tydligen har jag en teckning här. Som liknar som ett könsorgan. Ja, inte kanske. Jättefin teckning i alla fall. Tyvärr så har jag och Jakob släktes med det här med hans hus och lägenhet. Vi kan inte öppna den här roskisen på samma gång tyvärr. Så jag måste öppna en sak tag i. Och igen, ursäkta att den som född på 60-talet eller någonting sådär. Men jag vet inte hur du tänker. Alltså som på riktigt, förlåt, hur tänkte man? Nå, jag kan försvara sig att det är svårt i design kanske, jag vet inte. Eller så är det bara svårt. Men ja, inte när dumt menat. Man lagar som är helt och fint. Och vad det här är för någonting? Är en kruka kanske? Jag vet inte ens vad det är. Vi märkte en lilla till detalj. Att ugnen är inte ens Rätt storlek. Men jag kan i alla fall säga som tack i alla fall. Så tycker jag den här lägenheten är rolig i alla fall. Och ni kommer i alla fall, dem som bor grannen med mig är, eller bor tre utanför, så kommer det inte att få. För jag kom på bara här. Det finns ju inte vad heter det? Finns inte fläkt. Fläkt, ja. Så jag kommer få göra på old school så att det får. Ja, får jag öppna bara så. Får jag öppna det här och så får jag fläkt ut, ja. Så får folk lukta om jag bränner maten eller om jag har lyckats. Så då vet jag i alla fall. Så kommer de bara. När jag bränner några bacon så det är svart som bara när sot in. Till och med lagar som man skulle kunna lägga en fläkt. Till det upp. Men vadå, alltså men kom igen. Vänta va? Alltså vadå? Om det håller jag för mig sig. What the fuck? Jag ska som hela det här köket ska bara ut! Nej, man får inte säga, men det är nog fint, det är gullarna. Vet du vad, jag är inte perfekt och det här lägenheten är inte perfekt. Så då gör jag en ganska bra kombo. Det är sant. Nu ska vi hoppa en våning så ni får komma med tid och se som jag tyckte var häftigt i alla fall med det här höghuset.
Ja, så det är vi här lite. Och jag i alla fall, så jag kan, jag vet om man kan tala. För jag vet om folk kanske ligger och sover klockorna ganska mycket. Men hjärta är som jag säger, det är folk får häng, den som bor här. Och... Det låter jättefejlad. Vänta, va? Va? Men vänta, den som bor här i huset. Ja, och vi är. Så tänkte jag som säga att lite sedan jag kan tala lite tystare nu. För att på grund av att det är kanske folk som ligger och sover sina lägenheter. Och jag är inte så van. Jag är ganska ny där första gången jag bor i lägenhet. Så jag tänkte bara säga att det här är en bra plats om, för mig i alla fall, som har en lilla netto. Och om vi är mycket människor i Sverige, men inte tror jag är mycket människor. Men om man skulle vara lite fler än fyra, för jag kanske säger att det ryms inte så många i min lägenhet. Så att det kanske kan vara trevligt att få hit upp och sitta och bara hänga. Men, så inte ha den här mig till vis och tack för mig. Och så kanske kommer en del två om ni kommenterar ner i kommentarsrutan. Och sen ibland del två till ni vill se att jag har designat om lägenheten. Så då lagar vi en ny video. Så syns i nästa video. Ciao! Och förresten, jag glömde säga en sak. På fredagen så kom Jakob och Toffes stream projekt Playtime. Roll! Och här är ett spel som är lite utmaningsfullt. Man ska som lösa gåtor och finns det monster som det kan bli jag av återigen. Så jag tänker bara att ni i alla fall ska få in och koll på att det streamar. Kommer komma upp troligen på Instagram där det börjar starta livestreamen, så då får ni in tid och kollar. Så syns vi där också. Nu tog vi kom in och kolla, så började vi kolla bara på tvättmaskinen. Och så hittade vi den här då förstås, så tänkte jag bara att ja, och så började jag kolla runt med bara att var finns en eluttag? Jo, det finns som ingen gär och inte något det. Men jo, det är som enda är gär. Det är som, hur tänker man om jag får fråga? Ja, jag är glad alltså, det är som Då ska man ha en skarvsladd. Som hänger gör. Alltså. Stop it. Gud, jag får som stressångest här. Alltså jag bara är ledsen, men det är okej. Jag tycker om jag fortfarande. Jag sa det som det finns lite brister och failure, men allting ska gå när jag fixar. Andreas fixar allt. Och han som en fotbrata, eller varför är han som är. Men på riktigt, förlåt, men hur kan man tänka att en tvättmaskin fall. Alltså, han har blivit planerad för jag tror inte i slutändan jag kommer på svar varför är det. Så jag tror i slutändan så ska det vara en tvättmaskin där. Men vem lägger en tvättmaskin för ett våningen då? Ja, det var det. När jag säger, det finns allt möjligt ännu. Kanske hittar mig fel ännu idag. Men jag tror jag är färdig för denna video. Tack.